Den här rappen kommer hålla på en 45-50 minuter. Ja, så vi får se hur det går. Så lyssna noga då. Är du med, Roggan? Jag är med. En, två, tre, fyra. Hej, vi är från Radiosporten. Vi är av den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej. Para, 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 yo. I denna lokal finns ett gäng som aldrig någonsin vill ha däng. De som vill vinna varje tävling, som tuggar taktråd och käkar grävling, för att bli bäst på alla sätt, som tränar våldsamt och sover rätt. Här har vi Gustafssons Daniel. Vid pingisbordet är han inte snäll. Serva som Gio och smasha som Tickan. Och 10 000 bagis ner i fickan. Han drog vår största vinstlott. Radiosportens pris, årets stjärnskott. En annan vi alltid har under luppen är mannen som bärgade världskuppen. Han är stark, han är bäst, han är hård, han är fin. Och namnet är Sebastian Modin. VM-guld och silvermedaljer, alltid noga med detaljer. Linus och Emil tog skön revansch. I Ukraina fick han sin chans. Killarna är ett underbart par, bästa som vi på jorden har. Forehand, backhand, vilket lag, vinner allt, slag efter slag. Woo! Hej! Stefan Olsson vinner Wimbledon. Gör om det någon som kan. Gör det någon. Hela året bara framgång och glam. För killen som vinner Grand Slam. Bara glädje och ingen sorg. Han är bättre än gamla Björn Borg. Hej, vi är från Radiosporten. Vi är av den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej. Para, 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 yo. Micke Lindberg, han är en nyckel för tjejer och killar på tävlingscykel. Henrik, Rickard och så Anna cyklar som raketer, vill aldrig stanna. Massor med medaljer och dubbla guld. Vi lyfter på hatten för deras skull. Oh! Woo! En, två, tre, fyra. Nej, det var fel. Pernilla Lindberg kan simma hon, trots att hon på brillorna får imma hon. Tur att hon inte börjar med brottning, denna fantastiska simbrottning. Fem medaljer runt i Sverige bärga, när hon i VM-bassängen härja. Får vi andas? Är du med? Snart är det dags för Sydkorea. Alla vill vinna, ingen vill bli trea. Vi önskar er alla lycka till. Vi vet att ni är bäst och att ni vill. Kämpa och svettas för lyck och tårar. Ni är bäst, era idrottsdårar. Och vi är med, vi aldrig klagar. Även om vi har lite rundare magar. Woo! Hej, vi är från Radiosporten. Vi är utav den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej. Para, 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 yo. Roger Burman!